5203, två tärningar kastas igen, det är samma sak som 5202. Bestämsannolikheten för poängsumman 7. Så om vi kan gå tillbaka, jag skriver här A, poängsumma, sannolikheten att summan är 7. Så jag ska gå tillbaka här, jag ska använda, nu är det 7, där är 7 också, uppe där, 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 där. Så får vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken fick vi. Så har vi 6 av 36. Eller 3 av 18. Om vi förkortar det med 2. Om vi förkortar ännu mer med 3. Så får vi en sjättedel. Ska vi titta på B. Vilken händelse har störst sannolikhet att poängsumman blir 5 eller att poängsumman blir 10? Ska vi titta en gång till där. Ska vi titta först för 5. Så har vi tar en blå där, en liten blå. 5, 1, 2, 3, 4. Finns det mer? Nej, 4. Så sannolikheten att det är 5 är B där. Sannolikheten att det är summan är 5. Då fick vi 4 av 36. Eller om det är med 4 så en niondel. 4 där, 4, en niondel. Sen tar vi den andra, C, eller den andra. Sannolikheten att summan är 10. Jag tittar. 10, så har vi 1, 2, 3. Det är bara 3 stycken. 3 av 36. Eller 1/12. Så. För att svara på den frågan, vilken händelse har störst sannolikheten? Så den här som har störst sannolikhet. Summan är